krysset! Och där ger huvuddomaren sitt klartecken och vi spelar boll på Santa Maria Polo Club alltså. Skickas in där och vem är högst på den? Det är en norsk spelare. En boll som alltså tar ett nät men nätet precis bakom målet. För ni hittar ingen BK Häcken spelare. Däremot är Lotta Ökvist med där och får iväg matchens första avslut på mål. Klack av Juramo. Och BK Rosenborg kommer på rulle. Kommer igenom där och spelar in den. Och vi har 1-0 för Rosenborg. Ett mycket, mycket fint anfall som avslutas med boll i nät för den regerande norska liga tvåan. Vänster, visst är det så. Och så är det en boll som spelas framåt där mot Hegerberg som hittar Somers i djupet. Är hon först på den? Det är hon. Får med sig bollen och går på avslutet. Avslut som letar sig in i mål. Och BK Häcken har kvitterat denna tillställning mycket, mycket rättvist. Det är nyförvärvet Hegerberg som står för assisten och det är Dilja Somer som står för målet. Precis som i kampen mot Brann. Kolla hur hon drar sin spelare fint där och får hjälp av Leine och in i Rosenborgs mål. Och en längre boll där är Stine Larsen först på den. Det är hon. Hon sliter sig loss och kommer hon även till avslut. Det gör hon. Men avslutet kan räddas av Lene Kristensen. Gevärl hade kunnat göra både ett och två mål fler i den här tillställningen. Åtminstone till sett till spelet då. Men då är det istället Rosenborg som får ett läge. Och skickar in den bollen där som... Sen är fram och sätter press. Men Rosenborg kan gå på nytt anfall när man vinner bollen där och hittar bollen till Alberts dotter som kommer till avslut och en fin räddning. Som har med sig Gail Jensen längs vänsterkanten men väljer att skicka den längre istället. Då har vi Johanna Ryttenkanryd som tar med sig bollen. Tar med sig bollen. Lyckas hon få in den, hon drar sin markering och går på eget avslut. Inte helt dumt, men det avslutet klarar man. Ett anfall, lyckas hålla kvar bollen, Ryttenkanryd. Larsen som hittar Gail Jensen som får med sig bollen och skickar in den centralt och på returen så letar den sig in i nät. Det är Stine Larsen som ser till att BK Häcken tar över förarsätet i denna kamp. Ja, välförtjänt och välbehövligt. Friska halvön. Denna fyra nationsturnering som alltså avgörs i februari. Och en boll in där ska Häcken utöka direkt. Det gör man så när Julia Karlenäs kommer högst på det där inlägget. Framåt. Ryttenkanryd i en fin position. Har tid och yta och vrider inåt i planen. Gör det där snyggt och går hon på eget avslut sen. En till vridning. Och en till och ett avslut. Och vilket mål av Johanna Ryttenkanryd. Oj, oj, oj. Som hon vrider ut och in på sina bevakare innan hon hittar den yttersta nätmaskan i krysset. Ja, ett riktigt, riktigt drömmål av Johanna Ryttenkanryd som alltså visar varför hon ska få representera Sverige i Algarve Cup. Ja, vi kollar gärna på det där en gång till. Oj, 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 oj. Ja, den där är hon säkerligen nöjd med, Johanna Ryttenkanryd och alla vi som fick se det vi myser. Eller jag kan ju endast tala för mig själv och jag myser ordentligt.